Kommunledningen i Sölvesborg i Blekinge vill driva igenom en ny integrationsplan, enligt vilken man bland annat vill tillåta sig att placera de flyktingar som anvisas till kommunen i andra kommuner. Vi har nu med oss Louise Eriksson, sverigedemokrat och kommunstyrelsens ordförande i Sölvesborg. Välkommen Louise. Tack. Kan du berätta lite om den här integrationsplanen? Och om jag har förstått rätt så är väl den en del av ett större arbete som ni har hållit på med en längre tid. Kan du berätta lite? Ja, samstyret i Sölvesborg har ju beslutat om 220 punkter för mandatperioden. Och en del rör ju väldigt mycket migration och bosättning. Det handlar om att vi ska placera i andra kommuner, för vi erkänner inte bosättningslagen. Det handlar om att vi vill stimulera frivillig återvandring. Det handlar om att vi ska ha prov i samhällsorientering till exempel och sådana saker. Och det här är utmynnat i två stycken inriktningsdokument då, som nu är på väg till kommunstyrelsen i eftermiddag. För att sedan hanteras i kommunfullmäktige. När det gäller just integrationsplanen så berör ju den egentligen alla målgrupper. Både nyanlända och de som har kommit tidigare men som inte har blivit en del av samhället. Och det är ju väldigt mycket som innefattas i den. Men den fokuserar ju också på de som inte vill bli en del av samhället. Till exempel att vi ska ha en välvillig inställning till återvandring. Vi ska hjälpa de som vill återvandra med kontakt med myndigheter. Men vi ska också avsätta en budgetpost för att själva kunna bidra till återvandring för de som vill återvandra. Vi ska införa en lokal integrationsplikt som också är kopplat till den personliga etableringsplanen. Och följer man inte den så ska man inte heller vara berättigad i ekonomiskt bistånd. Sen har vi en bosättningsstrategi och där följer vi då såklart handlingsprogrammet där inriktningen är att vi ska fokusera på att placera nyanlända i andra kommuner och framförallt i kommuner som själva vill ha flera anvisade till sig men som inte får av Migrationsverket, till exempel det som du nämnde här nu. Mm. Du, det har ju uppmärksammats en del i media just den här detaljen med bosättningen här. Det kan ju låta lite märkligt då att ni ska placera flyktingar som hänvisas till Sölvesborg i andra kommuner. Är det här någonting helt nytt? Har det förekommit förr? Eller vad är det som är? Hur tänker ni här egentligen? Hur ska det här gå till? Ja, det är det som är så tråkigt med det allmänna minnet. Man ska komma ihåg att den här bosättningslagen som alltså tvingar kommuner att ta emot utifrån ett anvisningstal som någon annan bestämmer, den tillkom ju inte förrän 2016. Innan det så hade man en modell där kommunerna ingick frivilliga avtal för mottagande. Det är ju den som vi skriver här att vi vill återgå till. Och vi har ju också beslutat att kommunchefen får i uppdrag att tillskriva regering och riksdag att vi vill återgå till den modellen. Vi erkänner inte bosättningslagen för vi tycker att den inskränker det kommunala självstyret som är grundlagsskyddet. Mm. Jag såg en intervju med någon av dina politiska motståndare i Sölvesborg och han, det var en vänsterpartist tror jag, han sa att det här är ett sätt då, att fly ett ansvar som alla kommuner har, att ni då kommunledningen i Sölvesborg flyr det här ansvaret. Vad svarar du på det? Ja, men då måste man ju fråga vem har bestämt att det är vårt ansvar. Det är inte Sölvesborgs kommuns invånare som har bestämt att regeringar efter regeringar har fört en ansvarslös migrationspolitik. Och vi vill inte bli en av de kommuner som redan har gått förlorade. Därför är det viktigt att vi får in de här dokumenten i författningssamlingen nu. Så att vi kan ta ansvar för våran kommun åtminstone när man på regeringsnivå har förstört och splittrat stora delar av vårt land. Sölvesborg ska inte bli en del av det. Mm. Du, apropå er kommun, Sölvesborg, så är det så att ditt parti, Sverigedemokraterna, ni gick fram med nästan 10% i valet. Fram till 38,7% av rösterna och ni är nu det största partiet i kommunen. Vad är din bild av orsakerna till den här framgången? Det är egentligen en genomgående trend om man tittar tillbaka i historien. Vi var den mest aktiva oppositionen 2014-2018. Vi sänkte trösklarna för andra partier att närma sig oss. Vi identifierade problem och frågor som vi ville jobba och verka för politiskt som också medborgarna tyckte var viktiga. Och det är det som återspeglas sen i valresultatet. Man röstar ju på det parti som man identifierar, kanske beskriver
problemen i samhället utifrån hur man själv tycker. Och där har politiken kanske varit lite dåliga historiskt, eller man, politiken andra partier ska jag säga, både på riksnivå och lokalt, att man har gått tvärt emot folkviljan. Och då blir det så här. Och nu har Sverigedemokraterna ett starkt stöd, och det är för att vi lyssnar på våra invånare främst. Mm. Du, om vi avslutar med rikspolitiken. Vi har ju nu fått en ny regering, och där ditt parti Sverigedemokraterna har fått stort genomslag när det gäller immigration just, och även kriminalpolitik. Ser du att den här nya inriktningen på politiken på riksnivå kommer att kunna få konsekvenser för er ute i kommunerna? Ja, det hoppas jag verkligen. Det var nästan så att man fick nypa sig i armen när man lyssnade på regeringsförklaringen och den här presskonferensen där den nya regeringen aviserades. Det märks ju att mycket återspeglas ju i den politik som vi för lokalt här i det lilla då. Så det var glädjande, men det betyder inte att vi inte är i behov av de här inriktningsdokumenten och sen styrande dokument som kopplas till det, därför att vi vet inte hur kommande regeringar kommer se ut. Hela Sverige och till och med Sölvesborg, fast kanske lite mindre då, har integrationsproblem att hantera, och då måste vi få lov att börja ställa krav. Den här Reinfeldt-eran och sosse-eran om att krav är förknippat med något negativt, det måste vara över nu. Krav skapar incitament för anpassning, och vill man inte anpassa sig så kanske man inte heller ska bo här om man inte har skyddsbehov, då vill säga. Mm. Okej, Louise Eriksson, stort tack för att du ville vara med här på Riks. Tack. Och tack alla för att ni tittar på Riks.